Pop-up-blockerare finns i de flesta webbläsare och det är bra spärrar för det allra mesta därför att de till exempel spärrar så att du slipper få pop-up-fönster med reklam när du klickar på länkar på vissa sajter. På Edge Learning är de sällan till problem därför att det som händer om du har pop-up-blockerare på Edge Learning och klickar på en länk, det är i och för sig att länken blockeras, men samtidigt får du upp länken här i klartext och här kan du klicka på länken för att öppna den. Så normalt sett är det inga problem, men just i Google Chrome kan det vara lite lurigt för att Google Chrome gör på ett annat sätt än övriga webbläsare med pop-up-fönster. Istället för att spärra så att pop-up-fönstret inte hoppar upp så bara döljer det fönstret. Och om det är så att du har klickat på en filmlänk så får du effekten att du hör filmljudet men du ser inte filmen. Och om du i så fall klickar här för att köra igång filmen så får du filmen men med dubbelt ljud. Och det kan bli väldigt konstigt. Så här behöver man vara lite uppmärksam. Och det du behöver se är att här uppe i hörnan så ligger det ett litet rött kryss över ett fönster. Och om jag klickar på den så ser jag att den har blockerat en YouTube-film här. Och om jag helt enkelt klickar på länken här så kommer jag att få se den filmen. Och här kommer filmen upp ovanpå Edge Learning. Och sen kan jag bara stänga och gå tillbaka till Edge Learning när jag är klar. Men för att förhindra att det här händer nästa gång så kan du göra så här att när du har fått den här spärren för första gången så klickar du och sen så väljer du att du vill alltid tillåta pop-up-fönster från hkr.edgelearning.com. I så fall slipper du spärren och filmer kommer i fortsättningen att öppnas med en gång när du klickar på dem.